Galopperar, gör 3 East Doris, 4 Dominator DT, 5 Beware, 3 7 Casanova Mayo. Ny ledare. Då 6 Okashi Cheri har tagit hand om befälet. Här kommer 7 Casanova Mayo. Upp till de första 5-7 Casanova Mayo tar över halvvarvet, kilometertiden 13,9. 7 Casanova Mayo före 6 Okashi Cheri. Diskvalificerad häst nummer 2 Total Darkness Felicia Molin. Sedan följer som 3, 4 Dominator DT, 4 nu 8 Alls Orlando Boy. Bit ner till 5 Beware, 1 Gusto. Ur svängen med 7 Casanova Mayo i ledningen, i ryggen 6 Okashi Cheri där som 3, 4 Dominator DT. Kilometertiden är 17. 7 Casanova Mayo i ryggen, 6 Okashi Cheri, 4 Dominator DT nu i andra spår. Vi är ute på slutrundan. Sedan utvändigt som 2-1 Gusto, 3 inner 8 Els Orlando Boy, sedan följer 3 Historis, 5 Beware. Ut på långsidan främst 7 Casanova Mayo. 7 Casanova Mayo, 4 Dominator DT, kilometern hade vi på 16,2, vi har 1500 på kilometertiden 15,8. Med ett halvvarv till mål. Främst 7 Casanova Mayo. 4 Dominator DT utvändigt. Sedan 6 Okashi Cheri. 8 Els Orlando Boy. De här är i utgången av svängen. Strax vid upploppets början. Främst 7 Casanova Mayo. Har lämnat 4 Dominator DT en bit bakom. 7 Casanova Mayo. Bit ner 6 Okashi Cheri, månne upp som andra 7 Casanova Mayo. Då har vi resultat från lopp 8, Like a Horse körsvensserie. Det är seger nummer 7, Casanova Mayo, tränad och körd av Hans G. Eriksson, ägd av MKJ Invest AB och Team Eriksson Trottning AB. Uppfödare MKJ Invest AB Falköping, ser tiden 14,6. Tvåa var nummer 6, Okashi Cheri, och trea nummer 8, Els Orlando Boy. Vinnaoddset på nummer 7 Casanova Mayo 1,87, plats 1,19. Tvåan nummer 6 Okashi Cheri 2,65 och trean nummer 8 Els Orlando Boy 6,68.